Så, nu är jag live och vi får se när det dyker upp något folk och chatten är igång och vi dyker upp något folk. Jag har ju med mig två i alla fall så än så länge och det är ju grabbarna nere. Var sitter ni någonstans just nu? Ni är hos dig Donne eller? Nej, ni är hos mig. Utanför Laholm i Rävslöv Vad heter det? Räve? Rävslöv. Räderslöv. Det är bra det. Det är som sagt varmt välkomna ska ni vara allesammans. Det kommer dyka upp folk här och vi har gjort lite reklam på alla olika plattformar idag så jag hoppas att det ska bli ett gäng med människor. Vi brukar ju vara ett hundratal som kollar på mina livesändningar på fredagar. Så några borde väl hitta hit kan jag tycka. Vi ska ju som sagt spela igenom plattan. Ja, vi pratar väl lite grann innan det dyker upp lite folk. Så ni som tittar på den här sändningen i efterhand, om ni tycker att vi pratar lite för mycket i början så kan ni ju bara... hoppa fram någon minut i sändningen så kommer det säkert komma igång lite mer folk. Nu har vi första personerna inne i sändning och det är bland annat Conny som sitter och kollar på oss, en trogen tittare. Så vi väntar in lite folk först så hoppa fram ni som tittar i efterhand. Som sagt, grabbarna Grus sitter i Donnes studio och vad pysslar ni med där nere om man får fråga? Ja, vad gör vi nu? Byter vi lite mixer faktiskt ett par dagar. Lite utrustning för sommarturnén. Ja. Så att, ja. Det är bara lite. Ja. Och vi får ju fråga våra läsare, lyssnare, tittare här, om det låter bra. Om det inte låter bra så skriver ni det och om det låter bra så skriver ni det. Jag ser chatten i alla fall vid sidan om mig. Vi får se om den dyker upp i sändning. Det är inte det viktigaste idag. Jo, titta här. Hej från Munkedal står det nu till exempel. Så nu är de igång här. Gött. Det är eko säger de här. Är det mycket eko? Så som sagt, ni som tittar efterhand, ni kan dra fram någon minut eller två. Det är eko. Varför är det eko då? Är det för att vi pratar i mun på varandra? Eller är det för att jag har en massa olika mikrofoner igång? Månne. Eko via Donnes står det. Kan det bero på då? Så titta här om jag får upp någonting om eko via Donnes här. Det är ju något nytt där för oss. Jag är inte sänt vid den här kanalen förut på det här sättet. Nej, det är mycket med tekniken. Ja, ni som kan det med tekniken, ni som har livesänt så mycket, ni vet ju hur det är, eller hur? Ja. Ta bort det. Så. Nu har jag tagit bort en mikrofon. Ska vi se om det finns mer eko. Är det mer eko på Donnes? Annars får ni prata vartannat ord. Då kanske det blir bra. Testing. Ja. Barbro hörs bra hos henne i alla fall. Jag tänkte vi gör så här. Att vi lyssnar på första låten på plattan. Så ställer vi in. Nu är det bara. Jag har bra ljud och det är eko på er grabbar. Men vi har kollat på det under tiden. Medan vi lyssnar på första låten på plattan. En låt som var en av... låtarna, den enda låten tror jag som vi har gjort en riktig singel till och en låt som heter Golvets kung, så vi kör den i en och en halv minut, ska kika lite på ljudet hörni och ni som har kommit in i ställningen lite senare, ni har inte missat någonting utan vi har mest babblat om ljudet än så länge, men vi kör lite på Golvets kung så pratar vi mer om den i efterhand. Här kommer någon en och en halv minut på den låten då, varsågoda Golvets kung. Ikväll ska han. Nu brakar väl hela systemet. Han han var 18 fast, med mera fire i sin kvast. Tror att han är golvets kung, i sinnet fortsatt ung. Han flörtar vilt med sprayad lugg, bryr sig ej ett jädra dugg. Ikväll ska han få hugg. Likadant varenda gång, så fort och sång, då faller blicken söder ut igen. Den landar lite lätt genant i brösthöjd på någon ung galant. Sen svängs det runt i någon form av dans. Han önskar han var 18 bast, med mera fire i sin kvast. Tror att han är golvets kung, i sinnet fortsatt ung. Ikväll ska han
Det tror jag att jag gör så att jag plockar in mig själv där, så sänker vi helt ner den abrupt där. Så, bang, boom. Oj, oj, oj. Det var ingen sänkning som många gillar. Nu är det många in och tittar på oss i alla fall. Och vi får beröm för att den svänger på den här låtarna, grabbar. Vad säger vi om Golvets kung, Donne? När kom du på den låten? Ja, nej, man har sett en hel del som dansar runt som Golvets kung. När man är ute och spelar. Tänkte, det måste man göra en låt om. Ja, och den där låten har vi ju... Va? Ja, det var den själva idén från början. Hur, när skrev ni låten? Ja, det var inte så länge sedan jag skrev. Det var 3 månader sedan kanske. Så nära in på och så kommer den med på plattan. Ni är snabba i studion. Ja, vi försöker bara produktiva. Är det en fördel? Ja, det är ju en korkad fråga. Men hur stor fördel är det att ha en egen studio som du har? Ja, men det är ju en fördel. Ofta när man får en idé så är det enklare att sätta det på skämt ganska snabbt. Liksom. Istället för att boka in i en studio och åka någonstans så har man kanske tappat idén på vägen. Så det är, av den aspekten är det väldigt bra, men sen för tidsschemat så är det inte alltid så bra. Nej, jag säger att de skriver att det är lite eko på er. Jag ska se om jag kan få bort det ekot en gång för alla. Men så då. Se om det blir någon eko nu då. Men det är, vi får köra på. De är så snälla de flesta som de hör någon i säger. Har ni börjat köra Golvets kung ute då? Jajamän. Vad säger de om den där då? Är de Golvets kungar? Ja, jag tycker det. Den går ju bra. Ja, det blir det så riktigt buggdänga ju. Ja. Vilket tempo går en sån där låt i? 160 kanske. 160 går med, så den går rätt snabbt. Är det snabbaste laget för Donners publiken? Ja, det är på gränsen. Vilken är den snabbaste låt i repertoaren? Vet du det, Andy, du som spelar trummor? Nej, men den är tillhör nog en av de snabbare nu. Vi hade ju någon låt tidigare som vi spelade på tidigare skivan som heter Så speciell. Den gick nog ytterligare några BPM snabbare, men den var så jäklig att sjunga den. Det går knappt att göra i live liksom. Det går upp och ner och mycket. Vi träffar faktiskt Hasse Andersson i helgen. Som har, de har skrivit svensk text, han och Monica. Eller Monica. Mm. Så att han sa, han hade samma problem när han sjöng in den. Yeah. Väldigt mycket. Ja. Ni är i rymden, skriver någon, men de flesta är snälla och säger att det gör ingenting, för ni, det hörs bra ändå. Så att vi kör på, jag ska leta upp sen. Men Golvets kung i alla fall, första låten ut på plattan. Och har vi något mer att säga om det här, eller ska vi gå vidare, vet jag? Nej, vi kan gå vidare. Ja, då kommer vi till en låt som heter Att skiljas är att dö en smula. Ska vi prata lite om den innan vi spelar den? Vad är det för typ av låt egentligen? Nej, men det är väl en traditionell Donners-låt som vi brukar ha med några sådana låtar på skivorna sen tidigare. Omtyckt av danspubliken och en lite hjärtasmärta-låt. Mm. Vem har skrivit den låten? Den har jag skrivit. Helt själv? Ja. Är det bara så där en tanke, en idé som du kommer på, eller har du en sådär, är det något självbiografiskt i några texter du gör någon gång? Nej, ofta är det faktiskt inte det. Någon bara har jag gjort som är självbiografisk, annars det mesta är faktiskt man skriver om saker som... Har du någon sån där låt som är en självbiografisk låt, så här som du känner det, har en text som faktiskt betyder någonting för dig? Ja, det har jag. Ska du fundera medan vi lyssnar på den här då? Ja. Så kör vi på Att skiljas är att dö en smula. Jag kör alltså låtarna, ska ni veta, låt efter låt på den här plattan. Och Donne och Andy, jag gör så att jag stänger av mitt ljud under tiden vi spelar musiken. Så om inte ni hör någonting så låter det i alla fall väldigt bra i högtalarna här. Så ni vet det. Här kommer Att skiljas är att dö en smula. Ja, jag vet att det var länge sedan vi hörde av varann. Men tanken gör sig påmind från den tid jag var din man. Har du kvar din tatuering i bläck
den dag då du försvann. Att skilja sig, att dö en smula, något jag kan konstatera. Att mista den man älskat och att minnas det som var, för djupt inne i ett sårat hjärta frodas både sorg och smärta. För kärleksfulla dagar lever bara minnet kvar. Jajamän, där har vi en fria som är och jag kan inte sänka ut. Jag stänger helt abrupt upp sådär. Nu lyssnar vi lite på den och det är många som skriver till oss här att det är en kämpeflott låt, skriver Björn Weiby, och det är nice, nice, och detta är en toppenbra låt, skriver Barbara Sandgren. Och att vi ses på lördag, skriver Malin Julin. Var ska ni spela på lördag? Då är vi nere i Töringelund. Ja, Töringelund. Töringelund, det ska du dit, Malin. Och underbart att lyssna på Donne, skriver Conny Stavros. Och Crying Crystal, vem det nu är, älskar Donne. Eva Hallberg, jättefin låt. Donne är så himla duktig, älskar jag grabbar. Alltså ni måste ju skriva här i chatten. Det är mycket folk inne och kollar på oss. Det är jättekul här. Så skriv, har ni några frågor om plattan så, eller om, överhuvudtaget om Donne, så passa på nu för just namn och skriv några frågor där också. Jag väntar och längtar till skivan landar i brevlådan. Och det kan vi säga, är det någon ni ska slå på käften om den inte kommer i brevlådan på fredag, så är det jag. Jag slår mig själv på käften lite här. Aj! Det är nämligen så här att skivan är lite försenad från fabrik. Donnes har blivit lovade att få plattan med DHL hemskickade till på onsdag. Så ni kommer sitta och göra allt ni kan för att få ut så många skivor ni kan av dem som ni har förhandsbeställt, vet jag. Men det är fabriken som strular, eller det har strulat, och därför är det lite sent. Ja. Då har jag sagt det, så slapp ni det, för det är inte ert fel. Elisabeth skriver och frågar så här: vilken låt är Donnes Andys favoritlåt på skivan? Jag tror vi gör så, vi väntar med den. Så får ni säga det i efterhand sen, va? Om vi kommer ihåg den. Se om vi fått några fler frågor här. Pojkar, ni känner er väl extra uttittade och så bra text. Är text viktigt för er? Ja, text är viktigt. Det är ofta det fallerar på när man får. Vi får jättemycket låtar tillskickade till oss inför en skiva också. Mm. Ofta är det nog där som man känner att det fallerar. Det finns många bra melodier, men inte riktigt lika många bra texter. Nej. Hur mycket låtar får man inför en platta så här ungefär? Alltså det är klart svårt att säga, men lyssnar ni igenom 100 låtar eller är det 20 extra låtar förutom någon som är med, eller är det, hur mycket är det ungefär? Det är hundratals låtar är det faktiskt. Mm. Nu frågar sånt här som jag egentligen vet, men det är bara för folk ska veta då. Det är ju väldigt mycket låtar vi får faktiskt, både hit och inte minst ni får ju också låtar. Får ni någonsin låtar av folk ute på dansgolvet som kommer och tipsar? Ja, ibland faktiskt. Har det hänt att ni har tagit upp någon sån låt? Ja, det har det. Har ni någon i huvudet så här som kommer på? Ja, men det är, nej, inte någon som på rak, ja, men vi vet att det är många som tipsar om låtar, eller ibland kommer med någon CD-skiva som de har gjort någon demo liksom. Jajamän, sen ska vi hoppa på, jag läser, det är så mycket kommentarer, jag bara drösar in här, det är jättekul. Ni ser ju tyvärr inte det, jag kan berätta att Donnes själv, det enda de ser är en Falköpingsbo i en gammal Donnes jacka här och en annans skjorta, det är det enda de ser. Tycker du är riktigt snygg idag? Ja, dagen till ära. Så ni, de ser inte era vet du, chattgrejer, utan det är jag som ser. Så därför jag sitter och tittar. En bra text är halva låten, skriver Barbro Sandgren. Det kan man ju nästan tycka med, hålla med om. Ibland är det till och med mer, tycker jag. Må vänta på att höra dem live på Dokka i Norge, skriver Britt Irén. Var ligger Dokka, Donne? Eller Andy, ni som kan det i Norge. Ja, var det ligger i Norge. Det ligger i Norge. Det ligger i Norge, ja. Det är så sant. Du får skriva det här, Britt Irén. Men ni gillar ju Norge, men vi pratar lite mer Norge efter nästa låt då.
Och nästa låt på plattan, det är titelspåret faktiskt. Och det är då låten Skön Style. Den kommer här, så lyssnar vi någon minut eller en och en halv på den. Och så läser jag lite kommentarer under tiden. Här kommer Skön Style. Yes, den kommer här. Med vickande höfter och trendig stil. Hon preppar en selfie med sin mobil. Höga klackar, ett rött glas vin. Alla pojkars drömmar, tänk om hon var min. Hon har en skön style. Hon har det alla män vill ha. En riktig skön style. Hon är den alla kvinns vill vara. Med sin trimmade kropp och solbrända hy. Mina drömmars by. Kvällens drottning, golvets madame. Med knäsvaga ben jag glider fram. Pulsen ökar, hjärtat slår. I sina tajta jeans och nersläppt hår. Hon har en skön style. Hon har det alla män vill ha. En riktigt skön style. Hon är den alla kvinns vill vara. Trimmade kropp och solbrända hy. Mina drömmars by. Jajamän. Där försvinner Puttes saxofon ut i rymden. Och folk tycker fortfarande att den är rymden. Det är lite, tyvärr lite dåligt ljud på er grabbar. Jag vet inte om ni kan prata lite högre eller någonting. Men det är lite eko tydligen. Men det struntar vi. Ni får lyssna, ni som, ja, vi kan inte göra mycket åt det tyvärr. De flesta tycker det låter bra i alla fall. Skön style som sagt, pojkar. När kom den låten till då? Andy eller Donne? Nej, men den kom till under när vi streamade. Så här hade vi ett låtskriva tema en vecka. Och då gjorde vi en låt under en dag. Så det var rätt kul faktiskt. Det tog liksom inte så lång tid att skriva den där. Du hade en rätt så bra idé från början. Mm. Men idén, det var det enda. Men det skulle ju ändå göras någonting med det hela. När ni säger låtskrivardag, vad gör man då? Ja, vi hade det som tema den veckan på livestream. Så då fick folk hänga med oss när vi filmade lite när den här skrivs, helt enkelt. Hur det går tillväg och spela in en låt. Skriva en låt. Ja. Vad heter det? Ni kör ni den här ute också? Ja, det gör vi. Och den går hem? Ja, det funkar bra. Bra. Robert Andersson skriver, varför spelar du inte hela låtarna då? Du, Robert, då skulle vi få sitta här till klockan 11 ikväll och det vill varken Donne, Andy eller jag, för de håller på att göra ordning sin nya studio där nere. Så där finns spelat lite korta låtar. De flesta av de här låtarna fick faktiskt ute på singel sen tidigare också på alla digitala plattformar. Så man kan ju lyssna på dem där. Så det är inte mest att vi ska snacka lite om låtarna i sändning. Christiana, hon säger att ni ses i Trollhätteparken på torsdag. Är Trollhätteparken ett trevligt ställe att åka till? Oh ja, det är väldigt, det brukar vara väldigt bra. Det var ett tag sedan vi var här nu. Ja, det ska vara kul. Komma tillbaka. Det brukar vara bra stämning. Nu ska vi ta lite så här. Om jag säger Norrland. Vad säger ni då? Är Norrland bra Donnersland? Det är det. Nu var det också ett tag sedan vi var där. Det var väl i somras. Ja, en liten sväng. Nu hade vi väl med i alla fall. Eller två kanske. Ja, vi spelade i Överkalix med Smoke ibland. Just det. I sommars. Ja. Men vi ska tillbaka till sommar. Ja. Ni har den här helvetesresan som ni alltid gör, vet jag, kring guldklaven där. Jajamän. Kan ni berätta lite om den? Ja, det är några mil där innan. Förra året var det då Överkalix Malum. Och detta år blir det Umeå Malum. Ja, det är lite namn. Ja, det är bättre. Lite namn. Och det är på gränsen att ni hinner fram till guldklaven där.
Ja. Men det har gått varje gång hittills. Ja, det har det. Peppar, peppar, ta i trä. Jajamän. Vad tycker ni om Malung då? Är det så speciellt som alla säger? Ja, men det är det faktiskt. För det är ju en folkfest. Det är inte många andra festivaler eller så där som har det upplägget. Och med dans på så många banor och allt det man kan göra nere i byn. Och det är ju verkligen någonting för alla. Vad heter det? Ni spelar två kvällar, va? Ja, måndag och lördag. Det gör ni. Vilka banor är det? Samma bana båda kvällarna då? Bana 2 på måndag med Stripless och sen är det bana 4 med Fernandes på lördag. Den är grym den kvällen. Ja. Nästa vecka ska jag på Grammis med Fernandes. Då får ni hålla tummarna där. Vi var ju på Grammysgala, var det förra året vi var på Grammysgala eller? Ja, var det. Mm. Vi får se till att vinna den där jäkla Grammysen någon gång, grabbar. Det kanske vi gör med den här plattan som vi släpper nu. Fyra gånger, det är inte klokt. Vi ska se nu vad skriver folk här då. Alexander Pettersson har bokat biljetter till Malung hela veckan lång. Och Elisabeth Jönsson från Smedjeåområdet i Ränneslö. Vet ni var det ligger? Ja, det är inte alls långt borta. Nästgårds. Ja, hon tycker vilka härliga låtar ni gör. Och hälsa grabbarna från Linköping, Andreas, Matilda och Theo. Och exakt. Jesper Magnusson vill ses i Malung. Och det är mycket här. Tack för sist den 25 mars i Forshaga. De är bäst, skriver Robert Andersson här. Mm. Så att jag sitter och läser massa beröm här. Vi får säga som sagt, ställ lite frågor hörni, om ni har några också i chatten här, så ska vi se om vi kan ta upp dem. Vad tycker de om att spela Uddeholmsladan under där, Robin? Det är ju en unikt ställe. Det är nog Sveriges finaste loge. Ja, den är fantastisk. Den är gigantiskt stor och väldigt speciell. Mm. Så om man inte varit där så tycker jag man ska ta en tripp dit och se hur det är. Hur är det med de här logarna på sommaren egentligen? Ja, men det är ju charmigt. Det är ju så svenskt det kan bli med att åka på logdans och dansa och ha skoj och träffa människor. Och de kommer med sina picknickkorgar och så. Det hör till svensk sommar. Ja, det gör det. Och nu ska jag göra några arga igen genom att bara spela en kort snutt på nästa låt då. Vi kan inte köra hela låten, eller hur? För då blir det alldeles för långt program och det orkar ju inte många se. Och det är en låt som heter Jag fäller tårar för dig. Ska vi prata lite om innan vi sätter på den? Vad är det för låt? Ja, det är en lugn, traditionell mogen låt får man väl säga. Som också är väldigt... vi vet att folk uppskattar den typen av låtar liksom, på dansbanan. Också en låt som kom till ganska sent i... skivarbetet så att säga. Kom in på slutet här. Vi lyssnar på den då. Lite grann här. En minut eller en och en halv. Jag fäller tårar för dig. Så stänger jag av ljudet för oss. Så länge. Det börjar bli dåligt ljud för de andra. Jag vet du har sagt var med. Men ändå svärtar dig i min själ. Sen den dagen du gick. Då fattas min blick, jag fäller tårar för dig. Och minnena lever kvar. Då finns här i mig tryggt förvar. Jag saknar ditt skratt var eviga natt. När jag fäller en tår. Jag säger, har du den för tiden? Bor du kvar på Österlen? Säg, har du kvar vår gamla jycke som vi gick med i månens sken? Jobbar du kvar på banken? Minns du mig någon kväll ibland? Jag vågar inte ringa dig, men jag tänker på dig minsann. Jag vet du har sagt farväl. Men ändå svärtar det i min själ. Sen den dagen du gick, då fattas min blick. Jag fäller tårar för dig. Och minnena lever kvar.
saknar ditt skratt var eviga natt när jag fäller en tår. Hur är det med sången där, grabbar? Gillar ni att sjunga tillsammans och gillar ni, hur delar ni upp sången egentligen? Ja, det försöker vi göra. Ja, där det passar. Det är väl så, vissa låtar passar olika röster och vi spelar väldigt mycket, då är det viktigt att man avlastar oss varandra. Liksom, det är kul för publiken också för att veta hur duktig man är. Så kan det bli lite 3,5 timmar ska ändå sjungas. Liksom. Det är kul att vara själv. Du hade ju problem med det röst om vi ska vara lite allvarliga ett tag där, Donne. Hur kände du då? Hade du panik när det var som värst? Eller tänkte att nu kommer det att det hade man ju faktiskt. Det var ju arbete som där man inte kunde utföra det riktigt så som man ville. Så det var faktiskt en jobbig period. Men jag har fortfarande lite svårigheter med vissa grejer. Men jag träffade en väldigt duktig sångpedagog som hjälper mig med det. Så. Har du gått till sångpedagog är du naturligt tränad att palla en hel kväll, Andy? För du sjunger ju otroligt mycket faktiskt. Ja, men jag har inte gått till sångpedagog, men det borde man säkert ha gjort. Men som jag säger, får man bara vara frisk och inte dra på sig en massa förkylningar så brukar det funka rätt så bra. Och sen som sagt men du får mer och mer vi avlastar varandra så det brukar inte vara något problem faktiskt. Är det någon annan i bandet som kan sjunga sådär, om det skulle vara så att ni två är tokhesa en kväll som skulle kunna ställa upp? Nej, jag vet inte. Nej, jag har inte riktigt känt dem på pusen riktigt där. De lägger mig i stämma så här. Och klämma Max på pungen där att han klarar. Vet du, Gaming kanal, det var ett konstigt namn på en person. Jag tror inte han heter, eller hon heter Gaming kanal egentligen, utan det var ett litet annat namn. Kan du inte köra lite frågor på Donny och Andy om generella frågor, som till exempel hur många barn har ni? Eller favoritmat? Om vi börjar med hur många barn har ni? Så undrar alltså, vi har dig. Har ni några barn tillsammans? Nej, vi har jag har tre barn. Tre barn. Tre barn. Och jag har tre barn och tre bonusbarn. Jag har sex barn. Ja. Hur gamla är dina barn, Andy? Mina är om vi säger börjar nerifrån så är det 10, 16 och 20. Musikaliska? Ja, en del, höll jag på säga. Min äldsta, han spelar lite gitarr och sådär. Och intresset finns han nog så alla tre. Ja, är det någon som har tänkt att jobba med det? Förlåt? Är det någon som har tänkt att jobba med det? Det vet man aldrig. Det får vi framtiden utvisa. Det vet jag faktiskt inte. Hur gammal var du? För du var ju väldigt ung när du började lira faktiskt, om vi ska vara. Ja, jag var ju bara 6-7 år. Jo, men de klassiska klippen när du sitter och spelar trummor och sjunger i tv, de är ju underbara. Ja. De blir man aldrig av med. Nej. Hur gammal var du där egentligen? Då var jag nog kanske 10. Ja. 10 eller 8 kanske. Och du då, Donne, är dina barn musikaliska? Ja, min äldsta dotter, hon spelar lite gitarr i alla fall. Gått lite så på musikskolan. Men andra intresse, hästar och Det ska det vara när det är tjejer också. Eller killar med för den delen. Man kan rida när man är både kille och tjej. Vad heter den? Hur gammal var du när du började spela i band för första gången, Donne? I band var jag var 16 när vi startade Donnes. Det var det första bandet du hade? Ja. Hur kom det sig att du ville börja starta ett dansband sådär? Ja, vi var tre killar som spelade fotboll först tillsammans.
Och så hade vi musiken som andra intresse. Så då spelade vi lite fest och sådär till början med. Och sen startade vi Dolmens. Ja, vad blev det nu? Det är 23 år sedan. Ja, men det går fort alltså. Det ska gudarna veta. Och du då, Andy, när började din dansbandskarriär, om man säger så? Under ja, då är jag. När du var 10 år. Ja, jag föddes. Ja. Nej, men det började när jag var 9 år. Då hade jag spelat offentligt för första gången tillsammans med min gamla far. Och sen höll vi på då fram tills jag började med Kanada då var jag 17 år. Candela, det var ganska intensiva år det va? Ja, det var ju stort på den tiden. Så att det blev nog 6 år spelade jag där. Så att hela den resan liksom. Ja. Det var ganska, det var några år som var riktigt populära då. Det var det faktiskt. Ska se om det är några andra frågor. Vi tar lite favoritmat, det kan vi ta sen vet jag. Mycket kommer att dra sig in jättemycket frågor där nu, det är jättekul. Jag har två skåp med Donners grejer. Jag är ett stort Donners fan, skriver Robert Andersson. Ja, ett helt två skåp alltså. Shit, han köpte all merchandise som ni. Har du en sån här Robert så får du skriva det. En Donners jacka. Den här kom när ni firar 20 år. Ja. Vilken är grejen som säljer allra mest i Donners-shoppen? Oh, det säljs ju av allt möjligt, men vi säljer ju väldigt mycket, ja, skivor förstås, men t-shirtar och hoodies, kepsar, ja, det är allt möjligt. Tigern i sängelakan. Tigern i sängelakan gick bra. Ja, de såg väldigt lite. Tre gånger. Ja, precis. Jag tycker vi går på nästa låt och så kollar vi lite frågor efter det igen. Det var lite trevligt. Det är då vi kör på helt enkelt. Vi kör på med nästa låt, sa jag. Det var lite käckt sagt. Kör på. Vad kan vi säga om den låten då? Ja, men det är den sjunger på skånska faktiskt. Det är lite grann att man ska försöka köra på fast man tittar på vågen och siffran visar lite för mycket. Man har väl lite att se och allt känns gas. Men det är bara att köra på. Det är en klassisk Donners-text det där med lite humor och glimten i ögat. Är det viktigt med sådana texter? Ja, men det försöker vi ha. I alla fall någon som låter på varje skiva. Det uppskattar folk. Vi kör på lite grann. Kör någon minut eller en och en halv så får ni som vill bli arga på mig bli arga. Men vi kan inte köra hela låtarna. Då får ni lyssna på sen när plattan kommer. Jag kommer att köra på då. Så gör vi lite på den. Den påverkar. Nu stänger vi. Nu stänger vi av. Jag önskar nu att du var yngre än vad spegeln visade. Visa mögen dig en siffra som inte känns okej. Börja rynkorna att komma och silvergråa hår. Bara le och kämpa på. Kör på, min bror, kör på. Jag levde livet och var lycklig så länge du kan stå. Kör på, min bror, kör på. Du märker av när det är dags och tåget börjar gå. Känner du att knyta skorna börjar bli ett jobbigt timme?
du får lagt din plånbok, den minns ingenting. Är det tvn din som krympt eller synen monotrop? Bara leta och allt med ro. Jag kör på min bro, kör på. Lev livet och var lycklig så länge du kan stå. Jag kör på min bro, kör på. Du märker av när det är dags och tåget börjar gå. Där har vi låten, yeah. Du är på. Nu är varje på mig, nu kommer jag stäcka av låten, men det är det. Panang, där. Det var kör på där. Den svänger gött där. Och många som ni får beröm där, grabbar, det är över att ni sjunger på skånska. Ja, det ser jag. Det är många som skriver det. Och jag tycker det är roligt att det är härligt gungar den där låten. Och att en som säger att ni kan göra en låt till mig också någon gång. Det är Crying Crystal som tycker det. Det kan man ju göra en låt som heter Crying Crystal in the Night. Ja, absolut. Ja. Ja. Älskar när ni sjunger på skånska, skriver Marie Larsson. Jag måste få berömma Donna att han har hittat bra mix på musikanter i bandet, skriver Jonas Persson. Tack. Det jobbar du ständigt med. Ja. Hitta en bra mix på killar. Och det har du ju nu. Det är, ja. Svänger på gött. Du. Grattis i förskott i giftermålet, Donne. Man tackar. Skriver Anneli Gradin. Donne ska gifta sig, om ni som inte visste om det. Det kan vi fråga om nästa. När vi hittar en kärlekslåt på plattan som vi ska lyssna på så småningom kan jag fråga lite mer om bröllopet. Pierre Hildebrand frågar, när spelar ni i Borensbergs Folkets Park nästa gång då? Skriver han lite argt. Har ni något tillbokat där, vet ni det? Ja, inte vad jag kan ha i huvudet. Det är möjligt. Var ligger Borensberg ens? Borde jag veta det? Borensberg. Nej, ni har väl varit var som helst i Sverige, antar jag. Ja. Många ställen. Ja. Och sen är det vår vän ute på i Visby som undrar, varför kommer inte fler dansband till Visby? Det måste väl ändå vara på grund av att det är ganska svårt att ta sig dit, eller? Nu för tiden, eller hur? Ja, det är ju. Det är synd. Det är synd, för det är kul att komma dit. Så spelar jag har varit där, men inte, jag har spelat på båt som går dit. Det är väl lite logistiken där kanske. Är det, vet du, är det någon båt, har ni spelat på båt till Gotland någon gång precis på samma sätt som man spelar till Finland, eller? Ja, när Birka förr körde Åland och sen Visby på en sån lång, då gick man i land där. Helt enkelt. Men när vi spelar i Visby. Nej, jag hoppas att det kan börja gå lite båtar ute i Visby igen. Henrik Rydberg skriver att Borensberg ligger mellan Motala och Linköping på Riksväg 34. Så vet vi det i Östergötland. På vägen där spelar man mellan lastbilarna där. Stå och väja där. Nej då. Har vi mer? Har ni koll på hur många egna låtar ni gjort, skriver Beatrice. Har du koll på det, Andy, och har du koll på det, Donne? Nej, jag har inte gjort det. 200, typ. 200? Nästan 200. Vilken är största låten du har skrivit till något annat band, vet du det? Jag skrev till danska Candis som har fått guldskiva på. Jag har fått tre guldskivor från dem. Så där är det normalt. Sen är det alla möjliga faktiskt. Sådär. Men det mesta skriver jag faktiskt till oss själva. Mm. Så. För att det ska jag ju säga också att det är en väldigt bra dokumentär om Candice på SVT. Nu tror jag inte den finns kvar på SVT Play, men den var intressant tycker jag. Ja. Har ni spelat med Candice någon gång? Nej, det har vi inte. Vi har aldrig varit i Danmark och spelat trots att vi bor i Skåne. Så det är ju faktiskt lite konstigt. Nej, det är väldigt konstigt. Är det några svenska band som är nere i Danmark överhuvudtaget och lirar? Inte många. Nej. Jag tror Norge och Finland är större dans. Har en större danskultur, så att säga. Mm. Egentligen. Mm. Jag tror det. K.
Conny skriver att Gotlandsbolaget har köpt Birka, så det är bara hoppas. Så är det. Mm. Har Donne skrivit en låt som han ska sjunga åt bruden, skriver Eva Fagervall. No comments. Det är så, va? För övrigt är mannen som sitter till höger i bild för oss som ser på datorn här, Andy, han är best man på bröllopet, va? Jajamän. Mm. Så. Som sagt, jag ska breakdansa på bordet, tänkte jag, på kvällen och visa vad skillsen är. Nej, det ska bli superkul. Var är bröllopet, Donne? Vågar du avslöja det? Ja, vi ska giftas i Skogsbergs kyrka. Okej, är det en stor kyrka? Ja, den är det. Skummeslöv, ligger det någonstans då? Det ligger vid Mellbystrand, Skummeslöv, det är väldigt nära Båstad. Vid havet? Ja. Kul. Yes, se om vi får några andra. Har ni någon semester i sommar, undrar Jonas? Ja, i veckan innan midsommar har vi alltid inplanerat semester. Mm. Har ni, är det viktigt? Ja, det är ju en dum fråga i och för sig, men hur viktigt är det med semester egentligen, att man verkligen tar de där veckorna? För ni spelar ju väldigt mycket faktiskt. Ja, det gör vi. Nu har vi haft en lugn på det här lite igår. Rätt mycket semester med vår påsk och februari och januari hade vi små en veckors perioder där vi breakade lite. Men det är väl mer för att vi vet att vi ska spela 21 dagar i juli. Och 18-19 dagar i augusti. Det blir rätt intensivt och sommar. 21 dagar, det är väl nästan så ingen spelar mer, va? Men det är ju så att det händer så mycket. Det är så mycket roliga spelningar på sommaren. Ja, och alla skriker eller så säger. Så vi har mycket karaoke på. Det är mycket liksom kul grejer. Mm. Och då gäller det att vara med på tåget. Ja. Vi får inget skäll längre för att vi har eko, så det kanske har försvunnit nu då. Jag tänker ställa en fråga nu som jag alltid har tänkt på som inte är dansbandsmusiker. Jag hatar mygg. Hur är det när man spelar på utescen en kväll uppe vid någon jävla kärn någonstans där det är miljoner med mygg och flugor? Är det jobbigt? Eller är man sig där? Ja, det är jobbigt. Vi var i Finland och spelade vid en sjö. Eller vid havet. När man släckte lamporna där skulle vi bara packa ihop så bara handfull. 300 miljoner knott. Eller mygg. Ja. Det har hänt med getingar i världen. Ja. Det är när det är bålgetingar på scenen. Det har också hänt. De har anfallit. Bålgetingar alltså? Ja. Man kommer liksom in någonstans. Speciellt om man spelar trum. Nej. Har du blivit stucken på scenen någon gång, Andy? Nej, inte jag. Vårt tredje trummis, Kent, han blev stucken av getingar. Men jag, det är mer mygg. Jag gillar av någon anledning nere vid anklarna. Där ska de alltid, men det är väl kanske när man sitter och jobbar med fötterna med blufar och sånt blir lite gudiga där. Kan jag tänka mig. Men är det så, ja, det är ju imponerande att bara stålsätta sig, antar jag, och ja, och köra på. Kör på. Vi ser, ekot är kvar när grabbarna pratade, men det skiter vi, det är ingen som klagar, eller hur, grabbar, det är, vi kör på här. Kommer de ihåg att jag gjorde reklam om programmet Donnes i Ullared-programmet, skriver Pierre Hildebrand. Ja, det minns vi. Det är bra. Tack. Hur gillar ni Ullared då? Är ni där i sommar och spelar? Nej, vi har alltid haft det. Vi var där för tre år sedan. Mm. Ja, det är det. Sen har vi fått ett jobb i Norge som vi alltid har spelat på sen dess. Men vi får se om vi kan få in det igen. Trevlig tillställning. Mycket folk. Mm. Ska se om det är några andra frågor. Jag vill ju vara snäll mot tittarna också. Vi har faktiskt en bit över 180 som tittar på oss live här. Det är ju superkul. Mm. Det är många som tittar i efterhand, men det brukar vara rätt många. Det verkar inte vara så farligt det med ekoteller. Nej, men vi gör så att vi kör nästa låt helt enkelt, så ska jag leta upp lite frågor under tiden. Och då är vi inne på en låt som handlar om en tjej, Amanda. Vad vill du säga om den låten då, Poise?
Nej, det är en country-låt egentligen. Ja, det är det. Som vi fastnar för. Och publiken också, utmaningen. Ja. Ja, men den har omtyckt många som har frågat oss om vi har kört live. Men folk har frågat om vi kan spela in på skiva. Så passa på till den här plattan. Mm. Sender a Letter Amanda heter den på original, va? Mm. Hur hittar ni den låten då? Ja, vi hittade den egentligen. Det är, jag vet inte om det var Benjamin Bratt som gjorde den ihop med någon annan artist som man scrollade förbi på YouTube eller på Spotify. Testen är den ute hos publiken innan när ni spelar in den, eller? Vad sa du? Testen är den på publik innan ni spelar in den? Ja, det gjorde vi. Vi spelade den live rätt länge innan. Ja. Och det var precis som någon som var, det var väldigt många som kom fram och frågade, kan den, måste ni spela in? Och vi kände väl också det. Ja, varför inte? Mm. Jag kommer massor med frågor här, men vi väntar med dem då, så lyssnar vi lite på Amanda under tiden och så plockar jag bort våra ljud igen, grabbar, så kan ni prata strunt tillbaka i en och en halv minut igen, så kommer Amanda för tittarna. Här kommer den. Han ser tillbaka och barndomens dagar är minnen som kommer igen. Genom semestern, en sommar som frestar, den dagen då hon blev hans vän. Hon gav han sitt nummer när sommaren var över. Han skickade brev varje dag och han ville bara att hon skulle svara, men tystnad var allt som hon gav. Han sa hej, sänd mig svaret Amanda. Han sa hej, sänd mig svaret idag. Han sa hej, sänd mig svaret Amanda. Säg vad du känner, säg vad som händer, och vill du detsamma som jag? De sa hon var galen som gick där och drömde, men han kunde alls inte se. För han hade bara ögon för henne, i drömmarna där var hon med. Han postade brevet som han hade skrivit, men aldrig så kom där ett svar. När dagen försvinner, då kommer det minnen, och det är det enda man har. Han sa hej, sänd mig svaret Amanda. Han sa hej, sänd mig svaret idag. Han sa hej, sänd mig svaret Amanda. Säg vad du känner, säg vad som händer, och vill du detsamma som jag? Efter 2.24 in, och den får mycket beröm den här låten, kan jag säga. Det är väldigt många som gillar den. Ja, det är en jäkla bra låt. Så det förstår jag. Jag har fått skäll också. Niklas Wahlström skriver: försöker för tredje gången att hälsa grabbarna i Donnes och hälsa från Pontus och Niklas. Nu har jag gjort det, Niklas. Hälsa tillbaka. Ja. Så att, vågar man inget annat när de skriver så. Va? Elisabeth skriver: tröttnar ni på att kalla er Donnes, kan ni kalla er Charmörerna. Det är bra namn. Det finns det nog inget dansband som hetat Charmörerna. Nej. Det är bra, Elisabeth. Du är kreativ. Ja. Kanske starta ett band där vid sidan om Charmörerna. Där. Om man vill sjunga en låt med er i Donnes, hur gör man då? Då får man flirta med grabbarna. Det är Robert Bertling som skriver det. Mm. Brukar ni, vet du, hur är det egentligen när ni spelar ute? Är det mycket folk som vill komma upp och spela och sjunga och sånt där? Har man tid för sånt ens? Nej, ofta har man tyvärr inte det. Det är väl lite så. Men
ibland finns det tid för det, men oftast inte. Nej. Förstår det. Det är många som frågar om ni har spelat med olika bander. Det kommer upp massor med olika bander. Det är med Titanic, Källes, det är med... Jag har läst en hel del andra bander också. Mats Blads, Casanovas, you name it. Är det några speciella band som ni brukar bokas ihop med som är liksom Donnes och plus de banden som är den perfekta kvällen? Eller är det liksom så här att det bara råkar bli? Eller är det något paket som funkar bättre än något annat? Ja, men det funkar. Vi har ju stått med alla möjliga. Casanovas och Lasse Stefans och Vikingarna och Fernandos och norska band när vi är i Norge. Nästa vecka ska vi spela med Refreshments liksom. Det är väldigt olika. Hur funkar med ett Refreshments band då? Är det kul? Ja, det är första gången vi spelar med Refreshments. Det ska bli spännande liksom. Det är inte kanske ett band vi lika stor, liksom. Och kan ni berätta lite om Vikingarna grejen ni gjorde i Norge? Den var ju väldigt populär, va? Ja, det var ju en gala vi spelade på. Väldigt många band som avlöste varandra. Två kvällar tror jag det var. Vi var där ena kvällen. Det var väldigt trevliga. Jättetrevliga allihopa. Jag känner ju Jörgen som äger Vikingarna väl, och vi brukar prata om både ditt och ratten, Jörgen och jag, och han berömmer ju er väldigt, väldigt mycket som dansband. Mm. Just för att ni har en sån otrolig egen identitet. Och det tyckte han är en väldigt viktig del. Och har ni tänkt på det själva när ni har skapat ert sound? Ja, men vi försöker hålla det till... Ja... Det ska vara enkelt och det ska vara lättlyssnat och försöka hålla det här gunget som vi blev lite av för singeln kanske. Lite förknippade det liksom. Mm. Ser om det är några andra frågor vi ska ta innan vi tar nästa låt då. Det är otroligt mycket drag på chatten, jag kan säga. Det är supertrevligt. Och det kan jag säga till alla som tittar som inte följer Atensias YouTube-kanal. Att passa på att göra det nu när ni är inne. För att här ändrar grejer. Jag livesänder varje fredag bland annat och spelar alla nya låtar som Atensia släpper. Och även sånt som komma längre fram och så vidare. Så att det händer mycket där. Så passa på att prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Jag vet att Donnes har ju mycket följare på YouTube bland annat. Så att ni som kollar via Donnes inrådan kan prenumerera på Atensias kanal. Det jag får en fråga är angående varför vi släpper så mycket singlar istället för album. Vad kan vi säga om det egentligen, Donne? Ja, men vi försöker släppa låtar så ofta. Vi har någonting färdigt som vi känner att vi vill presentera liksom. Mm. Album blev ju sen över tid när man har släppt några singlar och sådär. Det blev lite så musikbranschen fungerar i stort idag också. Det kan vi ju faktiskt säga till under nu som frågar att släpper man inte låtarna som singel så har de en tendens att försvinna om man bara ska släppa ett helt album faktiskt. Släpper man ett album så de låtarna som inte finns som singlar, de är... Folk tenderar inte att lyssna på album på samma sätt längre. Nej. När ni köpte ni mycket plattor när ni växte upp? Ja, det gjorde man. Det gjorde man, men då lyssnade man också på den. Så. Det finns ju så otroligt mycket musik på Spotify och på alla andra plattformar. Så det blir lite... Ja, man blir ju låtskadad faktiskt. Ja, det är lite så. Det blir ju också, det är bara att inse fakta att man hinner knappt med för alla låtar. Jeanette Norlin skriver, hälsa från tanten med kryckan och hennes dotter, skriver hon. Jag förstår ingen, men det kanske ni gör. Nej, jag hälsar tillbaka. Ja. Nu ska vi spela nästa låt på plattan och det är en låt som handlar om en bil, en Cheva 52. Och vi tar och lyssnar på låten och jag stänger av vårat ljud där och så gör jag tummen upp om det fungerar, men det kommer det nog göra, ska vi se. Så kör vi
någon minut eller två på Skeva 52, en av mina absoluta favoritlåtar på plattan för övrigt. Här kommer Skeva 52. Fredagsstämpel, klockan börjar ringa. En tuff och hektisk vecka nått sitt slut. Tänker vad som väntar mig där hemma. Helgen den är här, jag längtar ut. Gasa på, känn hur frihetsvindar blåser. När jag krusar i min skeva 52. Vägen ligger framför mig och livet lika så. När jag sitter i min skeva 52. Kappar ner och höjer upp volymen. Spelar Rocky Billy som sig bör. Västen och brytkräm pryder lucken. När jag glider runt i våran stad. Gasa på, känn hur frihetsvindar blåser. När jag krusar i min skeva 52. Vägen ligger framför mig och livet lika så. Nästan så jag skulle börja sjunga i dansband snart. Ander, du får ja, passa dig alltså. Jag tycker det är en kanonlåt, Skeva 52. Hur kom den till egentligen? Ja, vi skrev den ihop. Ja, det gjorde vi. Du har musiken och texten. Ja. Så, vi spelade in den. Han laddade upp den och körde Bingolotto också. Det är väldigt omtyckt. Många som skriver om Bingolotto är faktiskt. Det är kul. Vad heter det? Skeva 52, det måste väl ändå vara, jag som är inte så danskunnig som många andra, det måste väl ändå vara en ultimat danslåt, eller? Nej, det var dubblåt. Ja. Vad går den i för tempo, Andy? 152? Vad sa du? Går den 152? Ja, du är nog rätt på det. Skeva 152. Jag skulle tänka mig det eller något sånt, ja. Ja. Vi ska se här om vi har fått några frågor. Hur var det nu med Andy och Donnes favoriter på skivan? Ja, du får vänta, Elisabeth, vi har lyssnat igenom alla låtarna. Mikael Jonsson undrar när ni har nästa livestream. Ja, vi har ju inte göra några riktiga livestreams nu. I alla fall, men vi kommer förmodligen göra något sånt framöver. Men vi gör ju en annan grej. Vi vandrar lite från spelställen normala, som vi sen släpper ut på Void, där man kan ta del av det. Hörde ni alla gott folk där ute ibland ekot nerifrån Halland, Skåne där? Det hörs ju lite dåligt ifrån vissa där, men de har spelat alltså in musik som de alltså, vad skulle ni göra med den? Vi ska alltså spela in musik som vi släpper på Void ifrån dansställena. Ja. Spelar de in. Så de hinner alltså inte spela in så mycket livestreaming just nu som de gjorde förr när det var pandemi och även efter, ska jag säga. Ni var ju helt unika med det där. Crying Crystal frågar, vilka är era favoritdansband? Om vi börjar med dig, Andy. Om du får nämna tre favoritdansband, och då får ni inte nämna mig och ni får inte nämna Donnes. Vilka är dina tre favoritdansband? Ja, jag tycker Streetblås är bra. Bra gung och bra... Ja, men det sprittar sig ett bra band. Casanova tycker jag är ett bra band. Om man tittar där. Det finns så mycket. Det är svårt att säga. Och de gamla då? Något gammalt band. Som du växte upp med eller något sånt där? Har du något sånt där? Det var ju, man hade växt upp med allt som var stort, och Sten Stanley och Lasse Stefans och Vikingar och Tonix och allt. Det var allt det där som spelades hemma på gramofonen såklart. Mm.
Och du, Dan, har du, om du får nämna några band som du har som är riktiga favoritband. Har du några? Ja, men jag får nog hålla med Staples. Har vi haft gott samarbete med att spela med så många gånger också. Det är ett jäkla bra band. Sen Lasse Stefans är ju ett band som alltid har varit på toppen. Liksom. Gjort många låtar framförallt. Christer Styrka och hitta låtar. Ja. Och sen... tycker jag fan, det är bra. Och man säger, det var någon där, nu hänger vi ut alla här, vet du, en fråga till grabbarna du kan ställa är vilket är deras favoritställe att spela på. Det kan ni fundera på medan vi spelar nästa låt istället. Och vi tar skevan 52, så drar vi vidare på plattan till Du skulle bara våga. Och vad har vi först att säga lite om den då? Men du ska som vi också hittade av slump, som vi tänkte den här passar till dans. Så vi har bara fler som gör en svensk text på den här låten, en översättning. Och sen spelade vi in den, men det är också en bra bugglåt som går hem. Jag blev väldigt, när vi hittade den, eller när ni hittade den, jag hade ju aldrig hört den låten. Jag blev väldigt, väldigt, det är en otroligt bra låt det där. Mm. Det gäller att sitta och leta. Sådär. Ja, det gör det. För den kom väl till egentligen till av en slump, va? Ja. Vi lyssnar på den. Du skulle bara våga, och den heter ju alltså i original då. Ja, det har vi glömt. Den heter, det har vi glömt. Det letar vi upp under tiden. Det får ni fundera på, grabbar, medan vi lyssnar på någon snutt på den här också. Du skulle bara våga. Låt nummer 8 på nya plattan med Donnes. Som den ska vara. Hon visar vägen, vet åt vilket håll vi ska. Att flera hundra frågar, chansen spelar ingen roll. Hon har bestämt vad hon ska vara, och vi har allt under kontroll. För det är inga överdrifter. Jag gör allt för hennes skull. Det är väl enkelt att förstå. Kommer aldrig kunna få någon bättre tjej. Du skulle bara våga sno henne från mig. Och om jag reser bort så tror du inte att hon blir rastlös. Sin enda man så försök från annanstans så gott du kan. För det är inga överdrifter eller så. Men jag gör allt för hennes skull. Det är väl enkelt att förstå. Kommer aldrig kunna få någon bättre tjej. Det går Max och gitarrer ut i etern och vi lyssnar. Jag lyssnade lite nu på min telefon här. Jag hör att ni är lite i rymden, grabbar. Men det får man ta när man ska lyssna på sig idag. Jag vet faktiskt inte vad det är för fel på mikrofonen. Men man hör er jättebra ändå. Det är lite eko på det, det är det visst. Men skitsak samma. Vi har trevligt och vi har jättemycket tittare som verkar tycka det är trevligt ändå. Så då vet ni det. Har ni kommit på vad låten heter? Nej. Nej. Fan, vi borde skämmas, eller hur? Nej. Men det är väldigt bra låt. Det låter lite Mavericks över den, tycker jag. Vad sa du? Det låter lite Mavericks över den där låten. Ja, det var det. Vad säger ni om Mavericks förresten? Ja, det svänger. Skulle det klassas som ett dansband i Sverige om de var svenskar?
Ja, det skulle du göra. Men de har ju en speciell egen stil liksom. Med ett jäkla sväng. Vad tycker ni om countrymusik liksom i allmänhet? Det gillar ju jag väldigt mycket. Sen kanske jag inte gillar den nya countryn så mycket som den old school country. Jag var så glad nu. Jag var i Stockholm för i veckan här och amerikanska countryartisten Luke Combs, det vet ni vem det är. Mm. Han skulle spela på Annexet. Det är ett litet ställe i Stockholm och det såldes ut direkt. Så de flyttade över det till till Hovet och det såldes slut direkt. Så nu har de flyttat till Avicii Arena. Och det sålde slut direkt. Så nu är konserten som är i oktober utsåld. Oj. Så det verkar som att countryn verkligen har kommit till Sverige också på ett sätt som jag tycker är himla kul. Vad bra. Ja. Det finns väldigt mycket bra musik. Ja, det är ju det. Det är återigen problemet med hur man ska hinna lyssna på allting. Pierre Hildebrand undrar, kommer de ihåg när Donne ska spela i Ljungsbro Folkets Park i sommar? I sommar. Vi kan kolla det efter nästa låt kanske. Ja, det kan jag göra. Är Ljungsbro en fin park? Ja, det är ett väldigt fint sommarställe. När de kör lite dans och ibland kör de ju två band. Det är ett band in och ett band ut. Trevligt. Ja. Se om det är någon som har skrivit något mer medan vi håller på. Jag skulle bli så glad om du skulle kunna hälsa till Donnes från mig i Vålberg i Värmland, skriver Robert. Hälsa tillbaka. Ja, ska hälsa tillbaks. Ni, hälsa till Putte, Max och Johannes. Var är de ikväll? Skriver den här. De ska vara högtalarna. Ja. De fick jobba med annat. De fick inte sitta där och vara med tv-stjärnor med mig. Det är för jävligt. Vilka är fem i bild? Ja. Precis. Kommer fem stycken. Tänk vilket jävla eko det hade blivit då, grabbar. Ja. Det hade ju inte gått. Vi fortsätter det, vi måste ju hinna spela alla låtar och då är vi framme vid Vill bara glömma. Mm. Vad är det för låt då? Det är Micke Karlsson som har skrivit den här låten. Skickade över den bra lugn danslåt liksom, som passar oss. Mm. Vad heter Micke, kan vi berätta lite om? Ja, väldigt duktig låtskrivare som han har ju skrivit en massa låtar genom åren, men I Do är väl en av hans största hits som han har. Och Casanovas nu senaste. Precis, som är Melodifestivalen. Men Micke har skrivit låtar till er och har lite framöver också, så vi får se vad det blir till det. Väldigt duktig låtsnickare som bor i Ystad, så han är skåning. Ni förstår ju honom till skillnad från en annan. Ja, han har inget eko. Ystad är fan ingen bra dialekt alltså. Ja, fan, Perikles grabbarna är därifrån. De får man ju nästan be prata engelska på när de har druckit några öl. Fattar inte vad Alex säger annars. Ni glömde min fråga. Vilket är grabbarnas favoritställe att spela på? Undrar Andreas Karlsson. Kan man svara på en sån sak? Det är väl nästan omöjligt va? Ja, men det är ju så väldigt... Alla ställen har ju sin egen charm. Det är ju alltid så. Sen sommar finns det ju en otroligt massa fina ställen som man besöker. Som kan man inte köra dans normalt hela året. Jotnäs brygga till exempel. Norvägnen, fantastisk plats. Var ligger det? Dalarna. Precis nere vid sjön där. Och... Mycket mygg. Nej, det regnar som sagt. Ja, det är vi ska inte säga regnar för det öser det. Men det finns många fina ställen. Ja, det gör ju det. Det går inte att säga så. Det är ju... hur många ställen finns det kvar i Sverige som bjuder upp till dans egentligen? Vet man det? Nej, vi vet inte. Men vi... Med tanke på hur mycket vi spelar och var vi är, så alltså, det finns en jävla massa ställen som fortfarande kör. Och det är ju kul att se att leva kvar. Ja, det är verkligen så.
Robert Andersson vill köpa min jacka, men det får han inte. Han undrar vad jag heter. Jag heter Per och jag driver skivbolaget som Donnes ligger på, Atensia. Och Robert, om du inte prenumererar så får du fast mig prenumerera på vår YouTube-kanal. Det är det enda jag kräver i lön för en sån här kväll. Pojkarna skulle väl kunna sätta på Atensias YouTube-kanal och se alla frågor på live-chatten. Ja, det hinner vi inte med. Det får de får få frågorna med istället. De sitter med en padda framför sig. Det är kanske den som ekar. Vad vet jag. Men det är som sagt, det går så bra. Vi har så mycket tittare fortfarande som är med här inne. Det är fantastiskt. Vilket drag det blir. Det är jättekul det här. Innan vi kör nästa låt ska vi göra lite reklam för vad man kan köpa skivan kanske. Ja, den kan man beställa på webbplats eller på webbshop. Donnes.se/shop. Där hittar man förköp. Och då får man den signerad. Och sen skickar man den här med brevlådan. Donnes.se/shop. Om man får den signerad, då vad skulle du säga mer? Alltså, då får man den hemskickad i sin brevlåda. Ja. Och onsdag får vi skivorna. Så ja. Vi ska skriva hela onsdag. Ja. Och förmodligen hela torsdag. Nu är ju då så här då, som sagt, att det är mitt fel att skivorna, eller det är inte mitt fel, men det är fabrikens fel att skivorna kommer lite sent. Och får ni den inte på fredag som är lovat, så ska ni inte skälla på Donnes, för de har baske mig levererat allting tidigare än vad de skulle, utan det är fabriken som har fuckat upp. Och sen har inte jag varit tillräckligt arg på dem, så jag får en smocka för det, och det är mitt fel. Så var inte arga på bandet för det där om de inte kommer på fredag, för det är verkligen, grabbarna Grus gör allt de kan för det där, och de kommer att få plattorna skickade till sig med ilbud DHL till på onsdag, och förhoppningsvis får de ut så många de bara kan. Du skulle bara våga heter Don't Bother Trying to Steal Her Love heter den, med Duke Robillard. Elisabeth Paulsson, hon har koll. Det är vår Elisabeth det. Den mest positiva fanet vi har, Elisabeth. En av min mest, hon som tittar på Atensias livesändning varje fredag, mest trogen av alla tror jag Elisabeth är. Så är det. Och det kan ni som sagt passa på nu och prenumerera på kanalen, ni andra ni också. Har vi några andra grejer vi ska kolla på innan vi lyssnar på nästa låt? Tack för att jag har bjudit in er ikväll, grabbar, skriver några här också. Det är kul. Det är kul att göra sådana här program, tycker jag. Jag gjorde det här med Casanovas när deras platta kom också. Jag tror man ska göra det. Ja, vi tar nästa låt, hörni. Och då är vi framme vid en låt. Det är bara fyra stycken kvar nu. Och då är vi framme vid Vill bara glömma. Vad säger man en sån låt då? Det är som sagt lugn i danslåt. Bra text. En bra text på den här, tycker ni? Ja, det är det. Vi kan ju ta lite snack innan vi lyssnar på den. Hur är det egentligen nu då? Donne, du sitter alltså och producerar plattan, va? Mm. Andy, han spelar trummor och sjunger och så vidare. Men sen är det en kille, en filur i Stockholm som heter Martin Klaman. Som du jobbar med också. Kan du lite lätt förklara hur arbetssituationen eller arbetsgången är? Ja, man producerar och arrangerar det här nere då. I studion och spelar in allting. Och sen den här gången så förr har jag ju även mixat skivan. Alltså att man sätter ihop alltihopa och mixar och trixar och sådär. Men den här gången fick Martin Klaman uppdraget och mixa. Och Masra gör Uffe Börjesson också i Stockholm. Precis. Så att då skickar man filmarna dit helt enkelt och så mixar han ihop det. Och det kan vi faktiskt säga att det har varit en väldigt smidig arbetsgång den här gången, kan vi säga. Det har gått väldigt bra. Så vi var ute i god tid och tyckte, gud vad skönt att vi ute i god för en gångs skull. Och så blev det som det blev, att tyska... skivfabriken där, de tyckte inte det var lika kul att trycka upp skivor som de skulle. Men de kommer på onsdag, så vi ska snå få dem i tid. Men nu ska vi lyssna på låten istället och inte tjabbla längre. Här kommer
Vill bara glömma, en låt som alltså grabbarna tycker har en jättefin text. Och skriv det om ni tycker det också. Så lyssna på låten där. Så kopplar jag bort er igen då. Så återkommer vi om 2 minuter. Jajamän, gitarrer. Det börjar så vackert att ögonen fylls utav tårar. Tankar som kommer gör ont, inget är som förut. Dagar som kommer förträngs utav minnen som sårar. Får rosor att vissna och drömmen om kärlek tar slut. Bara glömma, glömma och vara lycklig. Glömma att du har lämnat mig nu. Glömma och våga tro på någon igen. Vill bara glömma, glömma och vara lycklig. Glömma att du har lämnat mig här. Ensam med minnet av dig. Det är helt blint att vi två hade allt man behöver. Att löftet om trohet och kärlek förenar ett par. Men nu när jag vet och förstår att allting är över, är det enkelt att se hur dum och blåögd jag var. Glömma och vara lycklig. Glömma att du har lämnat mig nu. Glömma och våga tro på någon igen. Vill bara glömma, glömma och vara lycklig. Glömma att du har lämnat mig här. Ensam är minnet av dig. För att vi ska hinna med hela plattan. Andy. Yeah. Det är en av mina favoritlåtar med dig på sång, kan jag säga. Jag tycker du sjunger fantastiskt på den låten. Tack så mycket. Det är en förbannat bra låt det där, måste jag säga. Ja, varenda gången jag lyssnar på den. Och det är en snygg produktion. Jag vet inte vad det är med den där låten, men den är bra. Den är vacker. Ja, det är den. Kör ni den ute eller? Ja. Nu vet jag varför eko, för ni säger i stort sett, det är båda som säger ja, det är därför. Jonas Persson undrar lite längre upp, jag har scrollat upp i kommentarsfältet här, det är som hundratals kommentarer, han skriver: hur kan Donne skriva hit efter hit efter hit? Där fick du en liten fråga som är lite svår att svara på kanske. Ja, det är svår. Har du mycket låtar liksom liggande i telefon och sånt där? Hur är det? Eller kommer du bara... Nej, jag har mycket röstmemon. Då är det? Det var inte alltid så roligt att lyssna på efterhand. Går man och lyssnar, går man så här och så tänker man så här: åh, där sitter en fågel på granen och tittar på mig. Eller? Ja, det är så. Och så lyssnar man på det efterhand och så tänker man om det blir bra eller dåligt då, eller? Ja. Okej. Får man höra på några röstnämon? Nej, skämt åsido. Nej, det är jävligt bra. Andreas, glöm Per ej att hälsa Andy att han är Sveriges bästa trummis i Donnes. Finns ingen bättre trummis och sångare, tycker jag, Andreas i Linköping. Det är trevligt. Ja. Hälsa så gott. Eller jag hälsar tillbaka. Ja. Absolut. Jag har väldigt mycket snälla fans och bra fans. Ja, det har vi. Det märkte vi när vi var uppe på Bingolotto, om inte annat. Det var en hel buss som hade åkt för att se er från Borås. Ja. Ja. Som sagt, vi ses i Sunne i juli. Hälsar en här. Sunne, är det ett bra ställe att åka till? Ja, det är skitdansdansen.
Väldigt trevligt också. Jag brukar ha lite artist och lite festival liksom. Nästa sommar vill jag se er på Fögle, Ålands dansbandsfestival, skriker med Gumbrit med stora bokstäver här. Ja, det blir jag redan till sommar. Nej, inte på dansfestivalen. Ja, vi ska till Åland och spela. Det hör du. Nej, inte på festivalen. Det hör du, Gumbrit. Då kan du gå dit och dansa. Precis. Sen fick vi den frågan där uppe nu då. Vi skulle ställa lite andra frågor ju. Vad har ni för favoritkäk nu då? Andy, om du får välja vad du vill för mat. Ja, allt med fläsk. Allt med fläsk? Ja, jag älskar fläsk. Är det så? Fläsk, är det så? Kan du skriva under på det, Donny? Ja, det gör jag. Jag tar alltid raggmunk och fläsk. Det är på pasta. Ja, eller på Cinderella på tisdag där på lunchen. Det enda gången jag är ute så tidigt. De har ganska tidig lunch på båten. Men då är jag ute. Det syns ju inte på det, människa. Nej. Ja. Det kommer. Och du då, Donne? Ja, det är svårt. Jag är allätare egentligen. Sådär. Men grillat kött. Grillat kött. Det är min favorit. Ja. Och det är sant. Det är aldrig fel. Tackar, skriver Gumbrit med stora bokstäver igen. Och du gillar stora bokstäver, Gumbrit. Ja. Det gör hon, min sann. Vi fortsätter med nästa låt och med det jag spelar den då, så kan ju ni som inte redan gör det prenumerera på Atensias kanal. Det kan nog inte köta om ett. Vad har vi då för låt? Det borde jag kunna i huvudet efter att ha lyssnat på den skivan 78 000 gånger, men det kan jag inte, utan då nästa låt i ordningen är Så länge hjärtat slår. Vad tycker vi om den då? Vad är det för låt? Bra låt som vi fick av Henrik Svensson i Casanovas. Mm. Som har skrivit den tillsammans med Micke Wikström, som också har skrivit många låtar genom åren. Mm. Duktig låtskrivare. Mm. Så att, bra. Svänger den har vi haft med oss ett tag ju. Det var ju en ganska tidig låt. Ja, det var det. Mm. Och Henrik skriver ju en hel del låtar och har gjort en del åt er också. Genom åren. Vi tar väl så då att vi tar och lyssnar på Så länge hjärtat slår. Låt nummer 10 på plattan. Och har ni inte beställt skivan så går ni in och gör det under tiden vi lyssnar på låten vid sidan om. Inte, stänger ni inte av er nu, utan ni går in på donnes.se/shop under tiden ni lyssnar på låten och beställer den. Här kommer Så länge hjärtat slår. Så länge hjärtat slår, så länge månader blir år, så länge hjärtat slår, ska jag älska dig. Han var det enda han ägde i sin ficka, rösten var redan på väg. Han sa, du vet att jag måste sticka, för hon lämnar mig inte i fred. Hon visste att denna dag kommer, men ändå så gjorde det ont. När vintern passerat och våren är här, är du tillbaka då din gamla tok. Så länge hjärtat slår, så länge minnen går, så länge jorden snurrar sina varv, tänker jag på dig. Så länge hjärtat slår, så länge månader blir år, så länge hjärtat slår, ska jag älska dig. Han vet inte om han gjorde det rätta, hade kanske inget val. Man kan inte alltid välja det lätta, alla har vi våra krav. Hon visste att denna dag kommer, utan honom blir det så tomt. När kylan är över lyser solen igen, är du tillbaka då din gamla tok. Så länge hjärtat slår, så länge minnen går, så länge jorden snurrar sina varv, tänker jag på dig. Så länge hjärtat
slår. Så länge månader blir år, så länge hjärtat slår, ska jag älska dig. Ja. Kommer igång med pianon där och förstör jag fullständigt. Så ja, vi ska ju faktiskt berömma grabbarna som lirar de andra också. Absolut. Med grabbarna Grus, med putte, sax och allting annat. Det svänger gott. Det om grabbarna. Andreas skriver om Ljungsbro, Folkets Park, den 29 juni. Och det ser han fram emot. Det gör även många andra. Pierre Hildebrand skriver också att han Ljungsbro, Folkets Park. Det verkar vara ett populärt ställe. Ja, det är det. 29 juni, det är veckan efter midsommar det, tror jag. Ja. Lirar ni på midsommar? Nej, midsommardag spelar vi i sig. Vi brukar ha semester där, midsommarafton, så att säga. Semester, det är för mesar. Ja. Vet du vilka som har rekordet i gig i Sverige? Nej. Bröderna Lindqvist. Lindqvist. För 450 jobb på ett år. Den är inte dum. Nej, det var ju på den tiden det var liksom 2 mil mellan varje ställe. No. Kunde man ju klämma in en så här 3 gig om dagen. Mm. Det är omöjligt idag. Det är fantastiskt i alla fall. Ja, det är mest beröm här nu. Det är inte så mycket frågor i sista här. Det är bara massa... Ja. Jag bara sitter och njuter. Det är, folk tycker skivan det ska bli, de längtar verkligen efter plattan. Men det är ju jättekul. Och jag vet inte, som sagt, vi har ju sålt en jäkla massa både via er och även via Ginsa. Även CD-on har ju plattan, ska man säga, och lite andra ställen också. Ska inte bara så har jag, handlar man på Ginsa och handlar andra grejer, kan man ju faktiskt passa på att handla den där också om man inte har handlat den via er. Man kan ju säga det också. Men så säger annars är donnes.se/shop ett bra ställe, för då får man den ju signerad. Henrik Sandberg skriver Torparian, jag vet inte. I Tenala, Finland skulle vara en bra plats att spela på. Än det har varit här en gång. Vi pratade en hel del då, skriver han. Ja. Vet du det? Och sen var det någon där uppe, jag vet inte vem det var, som undrar, kan du prata flytande finska, Donne? Nej, det kan jag inte. Du har inte finskan med dig? Nej, jag har inte det. Pappa är finsk, men... Och du lärde aldrig dig? Nej, jag gjorde inte det. Nej. Då vet vi det. Då fick ni svar på det. Men det nu var som undrade. Det var rätt länge sedan. Det var typ 5 låtar sedan så fick jag den frågan. Det glömde jag fråga då. Ställ lite frågor till. Varför spelar ni inte in Raka Rör? Det kan jag svara på. Det får de inte, för den gjorde Pericles istället. Nej, skämt åsido. Pericles gjorde det. Vad tycker ni om Two Lives? Ja, men det är bra. Ja. Det är också med vilken låtskatt de har. Bra låt, framförallt. Bra låt, den är omtyckt. Ja, det är den. Verkligen. Vi fortsätter nu, hörre ni. Det börjar bli sent och folk kanske börjar vilja titta på något annat tv-program på tv, vad vet jag. Men det finns ju ingenting som är bättre än er. Du är kärleken för mig är nästa låt. Vad kan vi då säga om den, grabbar? Ja, det är också en fin danslåt som vi fick skicka till oss. Jag tror det är Thomas Berglund och Anders Norlund från Anders. Jag kommer inte ihåg riktigt hur många. Det var en del låtskrivare på den låten. Men bra danslåt och bra traditionell dansbandslåt. Ja, men det är ju det. Det är ju som sagt, och de måste man ha på en traditionell donnerskiva, säger jag. Ja. Det som är lite charmen med era plattor är ju att det faktiskt är en väldigt skön blandning av både lite modernare dansbandslåtar, dansbuggare och de här traditionella, lite lugnare låtarna, lite mer mogna grejerna. Så vi tar väl och lyssnar på Du är kärleken för mig, va? Ja. Då kommer den då här. Det är ju till och med vikingarna saxofoner. Nu mitt till
och tänker tillbaks på den tid då ensamheten var min vardag i mitt liv. Jag trodde det så skulle vara tills dagen då jag mötte dig. En känsla som för alltid finns hos mig. Du är kärleken för mig. Jag känner tacksamhet till dig. Det för du gav mig tro och hopp om framtiden. Alla känslor som vi har vägar är många. Jag valde den rätta till slut. En trygghet och kärlek. Ursäkta gott folk att jag stänger av, men vi måste göra det. Jag har ingen sån här snygg fade-knapp på min spelare, därför låter så hemskt. Den stänger av låta mitt i så här abrupt. Glöm mig, hälsa bästa grabbarna att Donnes har gjort det igen ännu en gång. En kanonskiva. De gör alltid varje år. Och vilket glädjer Andreas att ni gör en skiva varje år. Donnes är världens bästa dansband. Älskar bara denna låt. Det är en favoritlåt, skriver Barbro. Detta är en kämpeflott låt och text, skriver Björn i Norge. Den låten träffar mig rakt i hjärtat. Jag känner igen mig i den. Och, oj, oj, det är bara rasslade på, kan jag meddela er. Ni får kolla in den här chatten efteråt, så kommer inte ni, ja, kanske, kommer inte ni kunna gå ute sen och... Ni kommer vara så, ni kommer vara så som divor, pojkar. Ni är ju så diviga av er. Henrik Sandberg tycker ni borde göra Alan Jacksons låt Here in the Real World. Den skulle passa er bra. Mm. Eller också skulle de tycka att det är dags att göra en ny version på Every Little Thing med Carlin Carter. Den borde något killband göra. Sven-Olof som alltid sitter och lyssnar på mig, även han på fredagar, som har en, som är vettig nog att kolla in mig då. Tack för det, Sven-Olof. Tacka för en fin presentation av Donnes nya CD. Hälsningar från Fjällbacka. En trogen Donnes-fan, Sven-Olof och hans fru. Det kan vi också tipsa om. Jag träffade Sven-Olof förra året, tror jag det var, på Donnes-festen. Det måste ni göra lite reklam för också. Ja, det är ju nu på söndag. Det är ju valborgsmässoafton. Mm. Finns det platser kvar? Ja, det finns platser kvar. Det är väldigt många som redan bokat mat och sådär. Men det är eftersläpp också. Och då kan man komma och dansa med ett annat då? Vad sa du? Då kan man komma och dansa. Ja, precis. Mm. Så nu väljer vi för sista låten här om ni ska komma på Donnesfesten. Jag kan tyvärr inte komma ner i år, det vet ni ju grabbar. Men ni som ska till Donnesfesten, skriv det här i kommentarsfältet. Får se om det är några som tittar på som ska dit. Mm. Den här Donnesfesten, hur kom ni på det? Ja, vi har haft det i många år egentligen. Varje år. Den som vi själva anordnar. Mm. Och så bjuder vi in lite andra artister och brukar vara ett annat band som också underhåller väldigt trevlig tillställning faktiskt med mat och dans och så som det ska vara. Vilket är det andra bandet, kan ni säga det, eller är det hemligt också? Nej, vi ska vara Monia Sjöström komma och gästa. Så vi ska spela tillsammans med henne lite show. Mm. Och sen Diamantorkestern kommer vara där. De var ju där förra året och det kan jag lova, det svänger gott, kan jag lova. Det är perfekt pausunderhållning. Och så det är Monia i år då istället för Elisa förra året. Jajamän. Vet Donnes om att de har fans både i Tyskland och Österrike också, skriver Beatrice de Bruyne. Lov att köpa några CD och skicka till dem där nere. Två stycken var med och tittade på Donnes i Ullared. Och de blev fans direkt. Kul. Ja. Kanske det snart är dags att göra Ich liebe dich mein goine Freund. Ja. Ja, det är bara tyskarna.
De Vikingar var ju stora där och även Drifters gjorde en platta under namnet Midsommar. Ja, absolut. Så att tyskarna har en har god smak. Hörrni, vi är framme vid sista låten och det är en låt som jag föll pladask för första gången jag hörde. Den har ju inte ni skrivit, så att, men den hittar ni, va? Den fick ni tillskickat er, eller hur var det? Ja, vi fick den tillskickat till oss från bland annat Jörgen Andersson som har skrivit många dansbandshits genom åren också. En låt och Annika Andersson har skrivit. Ja, det är. Hon har varit med. Bra text framförallt. Ja, den känner man igen sig. Ja, bra. Jag tror att jag känner igen sig när man var 16 och körde upp. Och den tycker jag, för den har vi inte släppt på skiva än, eller på singel eller digitalt än. Så att den tycker jag vi gör så gott att vi lyssnar på hela den låten. Så kan ni titta lite på lite chattgrejer under tiden i era telefoner på YouTube-klipp där. Men så spelar vi hela låten, så får ni höra en hel låt i det här programmet idag i alla fall. Och då lyssnar vi på Farsans bar som är sista spåret på albumet Skön Style som alltså släpps på fredag. Här kommer Farsans bar, den är 2.41 så det blir helt perfekt att lyssna på hela låten. Varsågoda. Alla kommentarer, grabbar. Ja, det gjorde vi. Det är ju fantastiskt. Man blir Ja, men verkligen. Det är superkul. Det har varit ett kanonprogram och som sagt, jag får be om ursäkt för sändningskvaliteten på ert ljud. Men det är inte så många som har klagat, så jag tror de flesta har hört det ganska bra ändå. Ja. Och vi har väl inget mer att säga mer än att alla måste köpa skivan. Ni som har tittat på plattan, annars kommer vi retroaktivt att leta upp er allesammans och skicka en räkning till er. Nej, skämt åsido. Som sagt, donnus.se/shop. Signerat X. Förhoppningsvis på onsdag kan det skickas ut om nu fabriken gör det de ska. Annars aj, är det mig ni ska skälla på. För det är lite försenat från fabriken. Inte bandets fel utan mitt.
Är det något mer? Innan ni får springa tillbaka och bygga studio igen. Nej, vi ser en fram emot en bra sommar. Jag hoppas vi ses ut på dansbanorna. Mm. Absolut. Det är väl så, va? Det är lite startskott när vi släpper en wave inför sommarturnén. Det har ju blivit lite av en tradition. Ja, det var inte. Får vi se vad, så får vi se nu då vad vi hamnar på för plats. Vid ett år hamnar vi etta på totallistan. Då var vi extra tokigt glada. Kommer ni ihåg det? Ja. Och förra gången hamnade vi trea, tror jag det var. Mm. Så att köp för fan plattan, säger jag. Och svär här i bästa sändningstid. Och streama utav bara den. Och spara låtarna i era spellistor. Dela med era farmödrar, mostrar, fastrar, kusiner, arga grannar. Dela med alla ni bara kan. Och sprid Donnes musik. Är det bra där? Det är det, va? Det låter perfekt. Nej, men det är gott. Vi hörs och syns, grabbar. Jag ringer dig imorgon, Donne, och snackar lite granna om leveranser och så vidare. Jättebra. Andy, du får sköta om det, så syns vi snart. Ja, så får han ha en väldigt, väldigt trevlig Donnesfest på den 30:e då där, som sagt. Många som har skrivit här att de ska komma också. Mm. Och inte minst så ska ju ni och jag tacka alla dessa tittare som har tittat på oss. Det har alltså legat mellan 150 och 190 tittare under hela sändningen, vilket jag tycker är fantastiskt kul. Så att ni som inte tittade från början, när jag stänger av här och... så kan ni titta på från början, ni som missade den första halvtimmen eller någonting. Så är det bara att titta igen. Så. Mm. Med det sagt så tackar vi för idag, va? Ja, tack så mycket. Tack. Så hörs vi sen då. Ja, det gör vi.